Hallå på er kompisar! Vad roligt att äntligen få vara här igen! Hej på dig Olevi, hej på dig Jesper, hej på dig solen. Ja, det är skönt att se att ni är på plats här nu när det är dags för mig att få göra min lilla säsongspremiär. För det som var med igår såg ni att jag var där och tjuvstartade lite. Jag kunde inte hålla mig ifrån när Annika körde sitt program som var strålande. Men ikväll är det jag. Hej, skriver Alexander P. från Norrköping också. Hej på dig från Östergötland. Mysigt att ha dig här, får man lov att säga. Ja, hur är det med er egentligen? Har ni haft en bra dag, hoppas jag. Idag har det varit en jättebra dag. Jag har varit så här laddad hela dagen liksom, så det bubblat. Jesper har haft en bra dag. Härligt, härligt. Nej, men det, man har verkligen varit taggad att få köra det här programmet äntligen. Helt okej, så det har vi en vanlig torsdag. En vanlig torsdag är det nog inte, va? För det är onsdag idag. Så det är en ovanlig onsdag om det är torsdag. Just det, där ändrade det till onsdag. Jesper har varit ledig från jobbet och Anneli är trött på att hon har rivit ut golv i hela hallen. Det där är ett hejdundrande jobb, vågar jag lova. Rivit ut golv i hela hallen. Ja, det tar väl på rygg och annat. Jag tycker du förtjänar att få sitta lite skönt i soffan nu helt enkelt. Mats från Halmstad säger hej också. Hej på dig Mats. I NGA från Mariestad. Härligt Mariestad som är så vackert. Där var jag besökt i somras faktiskt. Hej alla från Tistel i Sundsvall. Tistel, det var ett häftigt namn. Om det är en liten ort i Sundsvall, är det så det är? Jag vet inte riktigt. Hej, skriver Lillkissen också. Ja, men härligt, härligt. Oj, ni klarar ju bra själva, verkar det som. Ni hejar på varandra och det är precis som det ska vara, minst sagt. Jag såg här att ni trodde att jag skulle ha koll på torsdagens VM-kvalmatch där Sverige-Spanien. Självklart har jag det. Det gick ju bra när Sverige spelade mot Spanien i EM. Det blev ju 0-0 där. En viktig poäng som gjorde att vi tog oss vidare sedan. Ja, precis. Jesper skriver, idag är det flårtantdagen. Helt riktigt. Och vi kommer att belysa det sen när sändningen drar igång. Olydiga, hej alla och lycka till. Precis. Vi önskar andra lycka till. För det är ju en riktigt spännande omgång. Utöver de tre härliga bingospelen så är det ju dessutom då att vi har en expressjack och den är ju på 65 000 kronor. Det är helt galet egentligen. Kan jag nu innan några minuter innan vi drar igång säga här att det är det traditionella teamet som kör nu igen, team Majerik. Så vi kan väl bara säga hej Majra lite så länge. Hallå! Hej, hur är det med dig? Jo, men det var bara bra. Vad härligt, vad härligt. Är du taggad på göra säsongspremiär också? Ja, men det är jag alltid. Och chatten skriver hej Majra här nu så de hallå, ser fram emot chatten. Att se dig ratta spakarna här igen också. Som sagt, 65 000, det vill ni bara inte missa. Vi får väl hålla tummarna för att jag lyckas snurra ut den så bra det bara går. Helt enkelt. Ja, har ni några andra härliga nyheter ni vill delge så här en onsdag kväll? Något spännande som har hänt? Backstugan skriver hej på er och lägger till två solar. Om inte jag missminner mig så är Backstugan från Orusttrakten. Och där ska det väl ha lyst sol idag, för det har jag gjort i Göteborg. Bokat dansbandskryssning idag för januari. Vad härligt! Får du vara med på söndag och fira lite extra här, håller vi. För då är det ju dansbandens dag, men det kanske du har koll på det redan. Francis undrar vad jag gjorde i Mariestad. Ja, inte så mycket faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Utan jag åkte faktiskt rakt igenom Mariestad bara. Jag skulle lite mer norrut egentligen. Men det är alltid trevligt att bara få köra mig igenom städer man inte har besökt tidigare. Och då är Mariestad bra. Får hoppas att Magnus kör någon Barbados-låt då på söndag. Ja, det är nog inte omöjligt. Vi har ju Magnus Karlsson och Pernilla Andersson som gästar oss på söndag i Bingolotto. I ett program som Stefan leder. Så det kommer bli härligt, härligt. Blästerkung har haft en lugn kväll efter jobbet. Ja, perfekt. Anneli blir pizza snart här lagom till Expressen. Oh, perfekt. Ja, är det så chatten? Är det så att ni äter något gott varje gång ni spelar Express också? Man vet ju inte hur det ser ut här hos er när ni har säkrat era lotter och slagit er ner här framför våran lilla sändning här. Blir det pizza är väl perfekt att äta också. Det kan man ju ha i ena handen och så har man sin mobil eller om man sitter vid datorn eller vad det nu är i andra egentligen. Solen äter också innan sändning. Ja, men vad bra. Men vet ni vad? Då tänker jag så här. Då ska ni få tugga ut här lite. Så syns vi om bara några minuter igen. Så alldeles strax syns vi. Ha det gott så länge. Hej!